fotor han kör nu i en Solution F TTA-bil. Mycket hästkraft och stora däck och bra bromsar, det kan ju bara sluta på ett sätt. Att jag vinner över dig? Nej, det tror jag inte. Ja, men den var god. Ja, känns rejäl liksom. Och ganska lättkörd så i början, men man förstår ändå att det kommer att kräva att köra fort med en sån. Det är en väldigt bra första känsla. Så att... Fantastiskt. Vi provar. Bilen var väldigt fin körd och faktiskt betedde sig fint på banan och förvånansvärt lätt att svänga med och liksom var bra krut igen. Men om jag jämför med R8 så är ju den här bilen måste man ju köra, R8 kan man ju åka med. Det kan bli precis hur bra som helst med race med sådana här bilar. Händer någonting, bra teknik, grymma bromsar,